Tjena, tjena, det är jag som är Swedak. Anki-jäken sitter här och funderar varför hon inte... alltså det är något konstigt med henne. Jag skulle hoppa ut i huvudmenyn och åka trycka bort en sån här så att... Välkommen tillbaka till... Yes. Would you like to see my birthmark? Du har inget skinn. Grim Fandango. Sure. Where is it? It's wherever you guys put my skin. Det var roligt. Anything about your past you haven't told me. Quite a bit, considering I've told you nothing. Did you kill much when you were alive? Very little. Okay. Never killed anybody. I have to confess, I never killed anybody. Alltså hon skulle vara jättebra, men not even a teensy bit of killing. Maybe I just wasn't trying hard enough. Hon skulle vara jättebra, men... Were you a big shoplifter? Well, they accused me of it once. Mm-hmm. Really? But it wasn't my fault. That puppy followed me out of the store. Oh. Into animals? Oh no, I love animals. Once, when I was volunteering at an animal shelter, I... Just stop right there. Ja, precis. Alltså det är ju någonting, som gör att hon inte får lov att få den här resan. Vi skulle ju tjäna massa pengar på henne. Ever cheated on your taxes? I've never paid taxes in my life. I've never made enough money to be taxed. You know, it's mostly been all volunteer work. Okej. Ever cheated on your husband? Mr. Calavera, there's no ring on my finger. Okay. There's no skin on it either. I guess you'll just have to trust me then. Skräpat ner. Oh, Manny, is that the best you can do? Men vad? Work with me, Mitchie. Give me some dirt. Någonting. Well, I could do something bad right now if that would help. Sorry, I give up. Don't say that, Manny. Excuse me, but I have to go straighten this mess out. Sorry to be so much trouble, Mr. Calavera. Men varför? But please, call me Manny. Det är någonting konstigt här. My message tube is full of nothing, as usual. Kan vi kolla datorn igen? Varför kan vi inte ge henne den här... I just don't understand it. Why can't I find anything good for Mitchie? Ja. Alltså hon ska ha betett sig jättebra hela livet. Men ändå så... She looks fine to me. I'm still on the case, Mitchie. But I haven't found anything for you yet. Maybe I'm not the woman you were hoping for. Nej, det är kanske sant. Men vänta, vi har ingenting vi kan... ge till henne eller testa eller göra eller någonting. Åh! Oh. Vänta, det här är ju ett djur. Hur reagerar hon på djuret? Kan vi... Står han och gnider med den framför henne. Någonting katter, hundar. Ingenting. Nej, okej. Jag vet inte varför vi gjorde så. Okej, vi får prata med sekreteraren och se. Sorry I let you down, Manny. Jag vill veta vem du är. Alltså, någonting är skumt här. Ha. Hey, funny bones in my office now. You vandalized company property in order to obtain secret information so you could take your illegally modified company car and your unregistered driver and run Domino here off the road. Sorry. All in order to steal a client from her legitimate agent. There's nothing legitimate about this place. You give all the good clients to Domino. Man, now I'm embarrassed for you. You've embarrassed the whole office. I'm going to call the woman in here so you can apologize to her yourself. Ava, send in Ms. Kolamar, please. About 15 minutes ago, sir. She said she had a long walk ahead of her and she wanted to get started. What? She had a ticket on the number 9. Why did she? Nej, hon hade ju inte det. That's the best package I could find for her. Now you see why I give all the good clients to Domino. Nej, men det är något konstigt. That woman was a saint and a shoo-in for a double-end ticket that she's not going to get because you just couldn't find it. And now, because of your little stunt, she's out there, on her own, walking by herself through the petrified forest, facing the demons of the underworld, alone and unprotected. Ska jag gå och rädda henne då? After a lifetime of hardship and public service, her destiny stolen by some overreaching salesman looking for a fat commission he didn't deserve. Get in there and stay put until the boys downtown tell us what they want done with you. Someone's gonna take the fall for this Calavera, and it ain't gonna be me. Förlåt? Jag gissar att det är låst. Vad är det här? It looks like it dispenses something called Philodent. Philodent? I don't see anyone out there. Men... Hey! Is anybody out there? Hey, vem är det? So, Manuel, have you thought about what you have done? Vem är det? Who's out there? I'm you, or rather, I was you years ago. Va? Yeah, well, I'm me now, so get lost. Men... Get me out of here. The only way out, Manuel, is to be taken back in. If you are truly still loyal to this company, declare it loudly. The management might hear and stick you right back in their fold. Yeah? Well, I got something they can stick in their fold. You have to try harder than that, Manuel. A man's loyalties decide his destiny. The DOD runs a crooked game. I intend to prove it. You would do that? Yep. That could cause this agency a lot of trouble. I'm gonna blow the lid off this place. Nu jäklar. You are an enemy of the Department of Death. Oh. Welcome to the club. Ooh. Salvador Limones and guest. Where are you taking me? To the headquarters of the LSA. LSA? The Lost Souls Alliance. We're a small group, Manuel. We're always looking for new soldiers. Okay. Nu är jag med motståndsrörelsen. To do what exactly? We need help in our intelligence unit. You know Eva, of course. Manny? I was once a reaper like yourself. Hey, what cute! But I uncovered a web of corruption in our beloved Department of Death. Incoming souls. I have reason to believe that the Bureau of Expositions is cheating the very souls it was chartered to serve. I think someone is robbing these poor, naive souls of their rightful destinies, leaving them no option but to march on a treacherous trail of tears, unprotected and alone. Men. Like babies, Manuel. Like babies. För det är därför vi inte hittade en resa till henne. Come in, Manuel. Or should I call you Agent Calavera? Sir, yes, sir. I'm not looking to join any military organization. I just want my job back so I can work off my time and get out of this dump. Well, you won't even be able to get out of this city without my help. Which means, of course, you won't be able to find that woman and you'll never get your job back. When you're ready to join the cause, Manuel, come talk to me. We might be of some use to each other. Kan vi snoka lite här? Vad är där inne? Where does this go? To a secret tunnel out of the city, but it opens for members of the LSA only. Men då går jag med. It won't budge. It opens for members of the LSA. Ja, du sa det. Vad är detta? It's a slide projector. Kan jag... I think Salvador would get upset. Jag kan inte stjäla den. Kan vi... Manuel, I was looking at that. Oh, sorry. Kan jag... Bröd... Nej, det är ingenting jag har användning för då. Vi ska prata med Eva här också. Prata med honom, men kan jag snoka på deras dator? Computer shut off. We salvaged that unit when the company threw it away. But we have to get it working. When we do, we'll need you to get us into the system. I'll be long before then. We'll see, Manuel. You wish, lilla grävlingen. Vi börjar med att prata med Eva. It's my boss's secretary's evil twin. Just me, honey. Vad är det hon gör med radion där? Jag vet inte, men det är jävligt irriterande, så sluta. I'm a spy, Manny. Well, that's the last time we used that temp agency. Any messages for me? Yes. Join or die. But I'm already... Again. Okay. Eva, you gotta get me out of town. They're gonna sprout me. You can't leave, Manny. We need access to the DOD computer network if we're ever gonna find out what's going on. And we can't access without a salesman like you. The computer IDs you when you log on. How does it do that? Fingerprints? I don't have any. Teeth, Manny. Haven't you ever noticed your computer scanning your teeth when you log on? I thought that was just a power search. We need your teeth, Manny. We can't let you go. Sorry. Vad ska du med mina... Kan vi... Det stod någonting om dental i det där skjulet, vad det nu var. Doesn't Kappa wonder where you are? Don and Domino were both locked up in Don's office with some bigwig from downtown. Bigwig. Some fatty in a fez. Who is the fat man, I wonder? And how does he fit into this sinister puzzle? I've been a spy. Salvador recruited me about a year ago. Okay. I couldn't resist him. He's just so noble. Hmm. What are you working on there? I'm trying to get this radio working so we can use it in the field. But it looks pretty hopeless. Salvador's right. We need good old-fashioned homing pigeons to communicate with our field agents. Field agents? No, it's just Sal and me right now. But someday, Manny. So, you won't help me out of here? Sorry. I'll help you out, but not your teeth. Think it over. Yeah. Join or die again. Men vi får ju ta ett litet snack med den här snubben också. Kan vi inte titta på den? I don't get it. Nor do I, Manuel. Not yet. I put on a hand shadow show, but the mood just doesn't feel right. Not picking that up. Ja, Salvador seems to be concentrating. Do you know something I don't know? Have you ever wondered why your clients, even your best clients, never seem to qualify for the packages you know they deserve? Yes, my last client in particular, Mitchie. Well, they all did qualify, Manuel. Especially her. But somehow, somebody with access to the files has stolen their just rewards. Their sweet hereafters. Their tickets on the number 9? Precisamente, amigo. Precisamente. Så att de säljer andras resor till folk som är rika kanske. What would they do with the tickets? A ticket on the number 9 is like a leaf of gold, Manuel. Especially to one who has died with a less than perfect record. Someone is profiting here from those that would buy their way into heaven. But money's not important here. Ja, men någon annan betalningsvaluta grej. You want to get out, Manuel. And so do I someday. But for some people, this world is all there is. They have decided to seek pleasure and happiness here in the 8th underworld. And for that, you need money. Men vad vill de jag ska göra? I'm going to build an underground army of souls to fight the injustice I have seen in El Maro. Communication will become vital as the Lost Souls Alliance spreads out. We'll need messengers we can trust. Jag har lagt ner det där med fighta och sådant. Jag är snäll nu. Jag är en snäll anka. Behöver du ägg? Men skelett lägger väl inte ägg? You're keeping me here because you need the eggs? Why are you still here, Calavera? Go get me an air force before it hatches. Now that's all the briefing you need, soldier. Viva la revolution! Men jag hade inte pratat om allt. Skitsamma. Ja, vi drar. Jag vill inte ha med det att göra. Vi ska ner här. Vi ska upp på taco. Upp på taco. Zi. Så att vi ska ha pigeons ifrån taket av någon anledning här. Jag hör dem, men Okej. Nej, fönstret är stängt nu. It's locked. Vem vågar låsa sitt fönster? Hur tusans bövels ska vi komma upp? The drapes are drawn. Där är inte fördraget, så det tar vi lite tid. Dom's office is empty. Aha. There's nobody in Domino's office. Vilket betyder att vi kan öppna fönstret och gå in. Varför kan vi det? Okej. Själen. Nej, själen. Den här lådan han inte ville någon skulle titta i. Desk drawers? Ja. Bara öppna den. What the? Va? There's something glowing in there. Glowing? Va? It looks like a glowing hunk of coral. Va? Vänta, kom hit här så vi kan titta på den. Nej! nej, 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 nej. Jag vill inte gå ut med skitsamma. Huh. Korall. Congratulations Domino on your new job, Hector. Vad kan vi göra med den? Jag vet inte, men tack för att du har gett den till mig. Du får inte glömma att stänga fönstret sen. Men ja, jag känner att jag måste fucka med datorn också. Host. It's not golden boy. Oh, vi har ju den här bouncy bollen saken där. Golden boy. Sa han golden boy? Try to guess his password. And it's not Mr. D either. Mr. D. Okej. Okay. So much for Dommy. Ja, men nu har du ju bara dåliga gissningar. Det första var ju mycket roliga. Hej, ska vi stänga... Skitsamma. Den! Kan vi göra någonting med den? Använd den. Åh, det var någonting där uppe. Ser du det? Vad är det? Aha! Åh, den tar vi. Ja, det börjar inte jag mig om. För nu är det min! Ja. Vad ska vi göra nu då? Vad ska vi göra nu? Nu ska vi ta och titta lite på det fönstret. Vi måste stänga fönstret. Stäng fönstret. Stäng fönstret. Nej, men jag klarar inte det. Men, nej, jag vet inte. Okej, men grejen nu är att vi måste upp på taket. Men det är ju inte en chans i världen att vi kan ta oss upp på taket här. För det är ju ingenting där. Det är någonting vi måste lägga här. Men jag kan inte ens titta där. Så att jag vet inte alls. Vänta nu här. Det här var inte vad jag trodde han skulle göra. Ah, men du. Hallå, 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 hallå. Mannen. Hallå, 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 hallå. Många har en idé. Så. Vi tar... nej. Nej. Ja. Och så tar vi den med den. Knyt brödet på den. That wouldn't be a very good use of this special ceremonial bread. Ja, kom igen. That wouldn't be a very good use of this special ceremonial bread. Men vi måste knyta någonting. Ah. Kan vi använda en ballong? Det är så kul att han gör så. Vad kan vi då ha? Mitt jävla nöt. Sicket ljud. Kolla på hur den ser ut. Självklart är det den. Oh. Varför tänkte jag inte på det? Varför tänkte jag inte på det? Varför tänkte jag inte på det? I wonder if that's how Domino meant it to be used. Domino har inget jävla val. Förlåt, jag svor. Det gör jag inte alls. Eller, be inte om ursäkt för att jag har ett verbalt framtonigt sätt. Ja, men det är ju så. Swedac har ju liksom inte alltid varit den här jättesnälla Swedac. I kretsarna och umgick så svor man väldigt mycket. Så är det bara. It's a part of me. Så, vi letar efter ägg. Som Swedac kan ha sitt skägg. Så att Swedac slipper bli ett drägg. Även om jag har lite klägg så är jag ju inte Gunderhägg. Så många av de referenserna just det. Okej, går det av dig själv nu? Vad håller du på med? Så jäkla skelettduvor. Jag behöver ägg. Jag bara kollar om det är någonting. Nej, det är väl bara gå hit då. Kan vi springa hit? Spring. Jäklar vad många. Hej! Det här borde inte gått. Vad är det här? The pigeons obviously like this dish vent. De gör det. Har de bajsat mycket i det menar du? Kan vi I prefer to eat out of clean dishes that aren't nailed to the roof. Nail to the roof, då behöver jag inte testa lyftaren. Vad kan vi göra med den? Alltså, ja, det säger ju i sig själv att de vill ha lite brado. Inte hela ifall du behöver göra det igen. Så. Så. Watch it. Ow. Off me. Back off, birds. Not the suit. It's the last one I got. Bajsar de på honom? Men vänta, vad gav det här mig? Absolut ingenting. Det... Jag la brödet och de gick efter det. I don't like the looks of those pigeons. Har vi inget bra? Vänta, lien. Kan vi inte bara hugga ihjäl dem? Så, hugga ihjäl duvorna. Jag är trött på duvorna, jag vill ta med duvorna och göra... Choppa duvorna i bitar. This ought to scare them. These little smug squabs. Scare them? I have an idea. A very good idea. Hoppas jag, jag vet inte. Vänta, vad fan ska den föreställa? Det är en poet eller någonting. Katt. Duvorna. They don't look scared. I think they're actually laughing at me. Kan vi lägga den då? Maybe that will scare them eventually. Ja, men vänta, och så hade jag lagt brödet över så kanske. Han gör som jag. Jag kliar mig ofta på halsen när jag funderar. Och jag bara rakar mig. Alltså jag älskar denna musiken. I just take a little more bread to honor the day. Ja, bara gör det tystnad. Jag lyssnade i... Under mina unga... Jag gick igenom många faser när jag var ung. En av faserna, det var... Då lyssnade jag mycket på... Alltså sån här typ... panflöjt och massa sådan musik. Alltså jag tyckte det var rogivande och väldigt... Nej, jag trodde inte jag höll i det jäkla brödet i näven. Nej, men jag tyckte det var rogivande och liksom så här mediterade och sånt skit också. Jag tyckte det var liksom väldigt meditativt musik. Ja, upp till brödkorgen höll jag på att kalla det. Så är det att somna. Alltså vilken av dem, där är ju flera olika... Vänta, jag måste testa en sak här. Vilken av alla de här är det som filmar mig? Det är någonting där. Det är någonting där. Den är det. Det är alltså 4 hål i den här jäkla Logitech Brio 4K-kameran. Inte för att 4K fungerar något speciellt, men den har ju en jävligt mycket bättre kvalitet än... Nu ska vi se här. Jag skulle göra brödet ovanför. En liksom traditionella webbkameror. Så, då tar jag i. Tycker vi på så tar vi i på ballongen. Det gick också. Klart att det gick. Va? Sådana här spel är ju enkla. Och visst är det kul att jag gör så mycket mer. Går igenom mycket mer med er och undersöker än vad andra gör. De bara rusar igenom... De var... Ledge pickers. Ja, nej, många av dem rusar igenom spel. Bara för att, nej men vi måste tjäna pengar på detta. Vi har inte tid att liksom... Alltså, är det skelett? Är de inte döda du var? Come with me, young ones, for I am the Grim Reaper. Ta fler. Man, are those pigeons gonna be ticked? Ta fler. Man, are those pigeons gonna be skitsamma. Ja, nej, de flesta de bara rusar igenom för att de... Nej, men nu måste vi göra någonting annat så att vi kan tjäna pengar. Men eftersom jag inte gör detta för pengar så kan jag helt enkelt göra vad tusen jag vill. Det är jätte underbart. Nu ska vi in i garaget för att vi ska... Den där detalsaken, för de pratade om några jäkla tänder innan. Är du klar med vad du håller på med? Så, in i garaget, längst ner här. Han är inte snabb alltså. Han är inte snabb. Jag har funderat här nu. Nu har jag spelat in alla de här första avsnitten. Detta är nu tredje. Det var en liten fusklapp här nere. Vilket jag alltid glömmer att fylla i. Men nu har jag kommit ihåg det. Jo. I alla fall. Hey, what did they do with Gladys? Det vet jag inte. Och jag har glömt vad tusen jag pratar om. Det här ser lite ut som en sexig liten anka i baddräkt. Sen är jag näbben där framme. Vad tusen pratade jag om? Jag kommer inte på det. Vad var det här nu, sa han? It looks like it dispenses something called Philodent. Philodent, Philodent, Philodent. Du är en liten fjönt. Ägg. Muggebigge. Det här är väl den här... Domino's mouthpiece. Si. Why am I carrying this around? För att jag har en idé. Så. Och sen... Philodent. Good for dents, great for dentures. Gör dina egna tänder nu. Gör dina egna tänder nu. Nej. Gör dina egna tänder. Nähä. Varför kan vi inte göra våra tänder? Va? Det var ju min idé tanke. Vad är... This mouthpiece is full of Philodent. Ja, precis. Jag vill... Är det... Vänta! Där. Yay! De behövde ju mina tänder till någonting. Wow, that made a perfect impression of my teeth. Oui, det var franska. Si. Amigo, como esta? Nu drar vi till den här snubben. Hinner vi det? Vi kör det nästa avsnitt. Så ska jag också kolla upp vad jag pratade om. Nej. Kommer jag inte ihåg det så var det nog inte viktigt. Så att, vi ses i nästa avsnitt imorgon 17.00. Ta ett lugnt, ta ett hårt och ha en fantastisk dag. Adjö.